För vilka värden på A är linjen Y är lika med X plus A en sekant till kurvan här, X i kvadrat minus 3X. Och Jag tänker vi tar och skissar upp det här. Jag ritar ett koordinatsystem. Sådär. Så, och så skriver vi x där och y där. Positiv x kvadrat term så har vi en parabel som har en minimipunkt. Sådär. Den här minus 3x talar ju om det att när vi rör oss nära noll så har kurvan ett utseende som liknar minus 3. Eh, minus 3x, en rät linje som är minus 3x, den lutar neråt lite grann. Så den här Kurvan kommer att ha ett utseende som ser ut någonting så här. Den kommer att gå genom origo eftersom när x är 0 så är båda de här termerna noll. Och allt blir noll men sen så på något sätt så ser den ut så där. Den kan gå lite mer ner eller kan vara lite förskjuten och sådär. Men någonting så här ser den här ut. Och det är inte så noga för att lösa den här uppgiften. Bara vi får en uppfattning om hur den här kurvan ser ut. Den här linjen, det är en rät linje och en sekant, den skär ju en kurva i minst två punkter. Och eftersom det här är en parabel och det här är en rät linje så har vi här då ett antal linjer då som har två stycken skärningar med den här kurvan. Den här räta linjen kan ligga så här. Eller den kan ligga mer förskjutet neråt Eller den kan ligga högre upp så här Men den kommer ju. Den här linjen kommer att skära kurvan här uppe någonstans Men vi kommer att komma till ett läge där vi övergår från att vara en sekant Till att vara en tangent när den nuddar i en enda punkt Och befinner vi oss här nere så har vi inga lösningar alls. Vi har inga skärningspunkter alls mellan kurvan och linjen. Och Det här då kan vi åskådliggöra med en ekvation där vi söker då värdena för de här två skärningspunkterna. Och när vi har skärning mellan kurvan och linjen så är y-värdet lika stort. Så vi kan använda oss av lösningsformen, pq formen för att ta fram de här skärningspunkterna. Då. Så om vi försöker ta fram skärningspunkter så kommer vi att komma till något fall där vi inte får några skärningar. Och det bestäms av diskriminanten. Om diskriminanten blir negativ så har inte andragradsekvationen någon lösning. Och då befinner vi oss här nere. Så det vi är intresserade av det är när diskriminanten blir negativ. Och eftersom vi är intresserade av en sekant så får den inte heller vara 0. För är den 0 så blir det ju en tangent. Så vi undersöker då när x i kvadrat minus 3x är lika med x plus a här. Och Vi subtraherar x och vi subtraherar a på båda sidor. Så får jag x i kvadrat minus 4 x minus a som är lika med 0. Så får vi att x är lika med, jag löser med pq-formen, halva 4 x med ombytecken. Halva minus 4 x med ombytecken så blir det plus 2 kan vi skriva direkt. Så plus minus kvadratroten ur 2 i kvadrat som är 4 Och sen minus A, då blir det plus A. Och sekanten då skär parabeln den här kurvan i två eh, punkter. Så vi vet att 4 plus a det ska vara större än 0 för att få de här två skärningspunkterna. Är a ett lika med minus 4 så blir det här 0 och då har vi tangentläget. Och Blir det här negativt så har vi det här läget där vi inte alls skär. Så det jag gör här då det är att jag subtraherar med 4 på båda sidor så får jag att a är större än minus 4. Så svar här av ska vara större än minus 4. Och det betyder alltså att, att M-värdet här ska vara större än minus 4. Så det är ju alla M-värden som befinner sig högre upp än minus 4. Och det verkar ju rimligt med den här skissen då.